nästa Oskarshamn. Är du hemma? Vad har du? Nej, du. Jo, har du? Hur är det? Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land. Minsann. Jag är uppvuxen i Oskarshamn. Men det var inte min utskeppningshamn. Jag är född i rikets huvudstad. En julidag, det blev inte helt bra. Så jag kommer hamna i Oskarshamn. Kom till ERIKS och till GUNHILDS varma famn. De blev min pappa och min mamma. Och jag fick en ny start i ett arbetarhem. Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land. Minsann. Pappa var en jordarbetare. Han började som dräng. Men han gjorde sedan en resa. Blev en skicklig timmerman. Mamma jobbade som köks. Och blev sen hemma fru. Hon tog hand om oss med en kärleksfull hand. Oskarshamn, det var en arbetarstad. En armé av jobbare gick var dag. De gick till varvet, ljungna kopparverket, Hyllning så till BE-GES förstås. Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land. Minsann. Ja, vi var kanske inte rika direkt, men vi var rika på vänner och släkt. Här fanns Edith, Bernhard, Svea, Gösta och Birger, Gunnar, Sven, Ingvar och Ingrid, Leif, Lisa, Sture och Laila. Under åren flyttar vi en hel del. Södra Långgatan, Kungsgatan, Länsmansängen. Men till slut så kom vi då till Svalliden. Och Svallidens IF och Röslevålklubb. Och det fanns Hans, Putte, Bosse, Arne och Kjell. Thomas, Bysen, Ove, Göran och Kick. Anders, Conny, Jerry, Reine, Lasse. Ja, det var kompisar det. Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land. Minsann. I stan fanns två stora fotbollsklubbar. Det var IFK och AIK. De hade också var sitt eget ishockeylag. Som sen slog samman till IK70. IK Oskarshamn är nu i svenska hockeyligan. Fantastiskt, fantastiskt. Gick till Vikstens för att lyssna på senaste singen. Gick till parken där vi såg alla nya popband. Och som måttspel gav man sig till Stadsparken. Där satt vi tillsammans och pratade musik. På Badholmen och Forum var det dans. Och det fanns rökarundan runt våra torg. Ner till Maggans korskiosk in på Starösten. Så hamnar vi på Bosses rum. Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land. Minsann. Min egen bildningsresa börjar 61. För då kom läraren hem till oss och hon sa: pojken är nu 11 och han har läsfyr. Han borde gå i realskolan. Ja, det var mitt 50 och mitt 60-tal. Oskarshamn, du la grunden till mitt vuxenliv. Så jag sedan kunde flyga vidare mot nya mål. Så tack, tack.
Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land, minsann. Oskarshamn, du man. Oskarshamn, du man. Där båtar går på land, minsann. Oskarshamn, Oskarshamn. Ska du med upp till kiosken och köpa gutt?